Det är bra attityderna, hästen, liksom verkar ha bra arbetsmoral och lite så långsam med handen. Släpp snabbare när du har tagit. Så är det. Det är bra. Så snabb är handen. Och så släpp snabbt. Så att du inte låser. Så att inte hästens rörelse hamnar i låsning på grund av din hand. Han inbjuder ju lite att du ska hänga igenom, men gör inte det. Rid på lite längre tyger. Det här är bra. När du minskar, du ska stänka sig när du minskar. Där, ja. Där är han bra i halsen. Han inte hamnar i det här spännläget. Du ska lita på att han är hos dig utan att du behöver liksom mordhålla honom med handen. Bra. Bra på en fin halsljud. Då tar du trav igen. Ställ lite hängigt i honom. Ha lite fantasi i handen. Ja. Nu börjar han släppa till lite. Ja. Och att bakåt när du tar halvhalten, att det inte bara blir så att du rättar honom bakåt varje gång, utan försök att komma till det att du kan böja och rida honom lite grann i halvhalterna, så att det blir att du rider framåt även när du rider bakåt om du missgår med det. Så det inte blir att du, jaha, nu måste jag bromsa, så bromsar jag. Utan du känner att du kan få ihop kroppen, och då måste du börja med att få ihop insidan lite. Minska nu och har kvar böjd vänster. Böjd vänster. Och minska. Minska mer. Du minskar ingenting. Minska mer. I kontakt på vänster. Så. Ska du rätta ut lite. Ja, minska lite. Var inte rädd för att tappa takten. Han kan hoppa till lite sådär. Det behöver inte vara på fjärr, men han kan hoppa till liksom korta steg. Prova det. Korta steg. Jättekorta. Utan att hänga in. Ja, och så fram igen. Ja, bra i halsen. Och så korta steg igen. Nej. Just. Jättekorta steg. Ännu kortare. Han kan kortare. Han kan mycket kortare. Alltså jättekorta steg. Inte fram. Så han går korta travsteg, 2 stycken. För att se. Och så fram igen. Så han får skjuta på med bakstegen. Ja. Och så korta steg. Just det. Och så är det väg igen. Och så precis. Och det är därför det är så viktigt. Om man känner den här känslan av att hästen blir stark och inbjuder till en dragkamp, att man säger nej tack. Man tar ett tygetag, släpper, tar kanske ett lite skarpare, korrigerande tygetag hellre än att man gör en långfilm och börjar hänga i dem. Vägra häng i en häst. Så. Det är nu du inte ska hänga. Det är nu du ska vara snabb och det här lilla att fungera. Ta aldrig tygetaget, det är mitt tips. Utan se till att det lilla tygetaget funkar. Byt varv. Engagera, ställ frågor. Häng inte i honom, rid honom för skänken. Böj honom lite. Ha fantasi, våga. Kan alltid bromsa tillbaka om han springer iväg. Engagera honom. Ja. Måste få liksom spel i hästen, just det. Ja. Grönt ljus, nej jag skojar, bara rött ljus. Kvick, lite hängande. Kommer halsen upp mot innehanden, rid fram, men i böjningen rid fram. Nu får jag ha lite lektion här igen, det är tydligt. Så. Okej. Där är det. Så hur svårt kan man alla intentioner, men gör lite sidvärts för höger tänker, lite för vänster tänker, bara så att få se. Häng inte i honom. Böja lite till höger nacken starkt istället för att dra bakåt. Där är bra i halsen.
Tappar han balansen då, om man inte riktigt är van vid det, så ta halvhalten och vågar fortsätta att släppa som du gör. Det är bra. Men ta igenom tyget så det funkar. Så, ja, okej. Du har motor i hästen, så det är lyxproblem egentligen. Det är egentligen bara att få honom att vänta på det när du vill. Gör lite sidbärs någonstans på höger och vänster. Jag tänker där det finns plats, det är inte så lätt. Håll ihop han. Följa fyrkanten och bara göra sidbärs någonstans. Jag komma in här typ och bara göra lite vänsterskänkel fram till blommorna typ. Det är för lite på sidan. Utnyttja mera skänkelvikning, för det är jättebra för hans trav att komma loss i skänkelvikningar. Kan göra korta, lite brantare skänkelvikningar, Tone. Så han kommer loss i sin rygg och i sina bogar. Det är jättenyttig gymnastik för honom. Kom åt sidan. Det är för lite. Så är jag. Okej, det grejer överallt. Det är inte så lätt. Häng inte i honom. Spänn inte underarmarna. Tone, så här. Spänn inte underarmarna. Kom åt sidan igen. Kom åt sidan. Ja, ja, ja. Mer. Är det okej? Ja, det är okej. Det där är bra för honom. Och en gång för höger skänkel också. Han är bra i halsen. Han på toaletten alltså. Fortsätt hela vägen. Ja. Ja, kom åt sidan. Det är en stark ton där och bara dönar på. Ta en mer på sidan då istället för att ta emot det med handen. Det är det man ofta gör. Man hänger där. Så gör de sig bara långsammare. Så fortsätt, sätt ner några steg och ta riktigt på skänken åt sidan. Istället för att ta emot det med handen. Så han är tvungen att hålla sin egen balans. Det är bra. Det är jättebra. Kom åt sidan. Var inte så mesig. Kom åt sidan. Kom med. Mer. Så. Och så undan för höger nu. Mer. Kom. Ja. Ganska fin häst. Och så ett varv på volten, Tone. Böjer igenom lite höger, tar på lite framåt och lite lätt. Och så pushar du på lite baksteget nu, när du har lite kontakt på innertygen där. Så du får lite spel i hästen. Travar han fint. Och du blir inte hängande i tygen, det är viktigast. Måste utmana hästarna utan att man utmanar med skänken och får allt i handen. Det är väl det som är jätteviktigt. Okej. Du läser lite sluta försök. Just det, okej. Säkert planerat. Om du ska göra sluta tonen måste de böja med i kroppen. Ett varv i vänster varv här. Byt sittben. Så pushar du på baksteget lite. Och låg vänster hand. Låg. Och så böjer de lite grann. Nej, böj halsen. Här. Så. Böj. Så du får ner den till vänster tygen. Så du får upp ryggen. Inte så breda händer. Inte för breda händer. Det minskar, inte för mycket framåt. Brr. Och så jättekorta steg och ha någon loss i handen när det minskar. Jättekorta steg. Så korta steg hästen kan utan att du hänger ihop. Det kortare steg kan brr. Hänger i honom. Rör på bättre lite. Så är det. Så är det. Just där är rätt kontakt med munnen.